Flera undersökningar som har visat att biogas ger väldigt mycket lokal värdeskapning och lokal sysselsättning. Jag tror snittet är ungefär 1,5 sysselsatt per gigawattimme, vilket ger väldigt stora tal. Väger ni in detta i utredning? För det har ju betydelse när man tittar på samhällsnyttan, ekonomin och inte minst finansieringen. För det här ger mycket skatter som går tillbaka till samhället och indirekt finansierar. Tar ni med detta? Ja, precis. Det är ju en del av vårt uppdrag att vi faktiskt ska lyfta fram det här. Och det gör vi. Vi tittar på alla de liksom tidigare analyser som finns och försöker också göra en del eget på det området. Samtidigt så tror jag också att man måste titta på just det här. Ja, vill vi nå de här målen vi har? Vad är alternativen till att använda biogasen? Alltså, nyttorna är jätteviktiga, men det är också viktigt att jämföra. Men om vi inte går den här vägen mot noll klimatutsläpp, vilken väg är det då? Och varför ska vi välja den här dyrare vägen? Det är kanske inte lika betonat i våra direktiv, men det tror jag är väldigt viktigt för oss att visa, att belägga att det här är ett kostnadseffektivt sätt jämfört med andra. Och då kommer ju nyttorna in där såklart, att vi får många fördelar också. Mm. Någon fler hand? Sen kan man ju säga, bara som för att försvåra det där med nyttorna, så är det ju verkligen också beroende på vilka substrat man använder och hur det ser ut på olika ställen. Så det är inte så lätt att dra väldigt generella slutsatser. Nej. Och sen är det ju som du sa, att den importerade biogasen är ju ett problem så tillvida att den blir så mycket billigare än den svenska. Och vi vill ju att den svenska biogasen naturligtvis ska utvecklas. Samtidigt ser vi att det är 20% biogas i gasnätet på västkusten. Vilket jag vet Malin sa, det trodde vi inte för några år sedan. Och det tror jag inte att vi trodde för några år sedan i Sverige heller, att det skulle vara så stor biogas. Så där kan man ju se just den här som alla gaser har, att man har en fossilgas och den kan bli förnybar. Det gäller ju både naturgas men även gasol, under förutsättning att det finns ett förnybart alternativ att tillgå. Det är ju en styrka, tänker jag, med gasen. För även den fossila gasen släpper ju ut väldigt mycket mindre än både olja och kol. Och sen att man kan bana väg för den här transformationen som vi behöver göra för att nå både 2030 och 2045. Jag nämnde det lite snabbt, men kanske lite för snabbt. Jag tänker att vi det här, jämfört med de här mer spekulativa olika framtidsscenarierna som finns i olika branscher, vad kommer hända, hur snabbt kommer elektrifiering gå till exempel, så är ju det här en teknik som finns här och nu och som går att använda, som inte är liksom osäker på det sättet, utan det är ett väldigt säkert kort, tänker jag. Ja, och det är ett av våra budskap. Ett annat av våra budskap som egentligen inte har med utredningen att göra, men som jag tänker ändå är viktigt, det är, för nu har ni fått förlängt. Sen tänker jag att sen ska väl den kanske remitteras, hoppas jag. Ja. Det kan ju vara mycket olika åsikter. Förhoppningsvis har ni pratat med så många, så det kanske alla kanske är samstämmiga. Men det finns väl ändå möjlighet att det blir mycket åsikter om utredningen. Och då kommer det kanske ta tid innan vi har ett nytt system på plats. Och då tänker vi att ett budskap som vi från vår sida har till regeringen, det är ju att man ska söka om en förlängd skattebefrielse redan nu från 1 januari 2021. För det är ju ganska kort tid från sista december 2020 till 1 januari 2021. Och någonstans måste ju biogasproducenterna liksom ha en möjlighet att veta vad som gäller från 1 januari 2021. Sen om det är så att ni har kommit på ett ypperligt förslag till lösning som man kan införa något år senare, så får man väl ta bort skattebefrielsen om det skulle vara så. Men det är viktigt att den finns. Och det är också viktigt, tänker jag, som vi också försöker säga, att det här biogasstödet som fanns, eller som finns nu från 1 oktober förra året till sista september i år, att det också förlängs fram till vi har något alternativ. Och till man har tagit hand om utredningen. För det måste man ju göra i den takt som behövs. Så det är andra budskap som vi har som egentligen inte liksom rör det arbetet som ni gör. Vi har hört dem förut och vi tar med dem. Men jag, som utredning, så är det klart att vi betonar att liksom, ni kan inte liksom sitta och vänta på vår utredning, utan det händer saker här och nu också som man måste hantera. Precis. Det viftas en mikrofon här. Ja, det viftas en mikrofon. Carolina Wistén på Örsted. Ja, vi jobbar mycket med industrikunder. Jag blev väldigt glad att höra att ni tittar på industrikunderna. För det är ändå så att de största gasförbrukarna i Sverige, eller i alla fall längs västkusten, är ju stora industrier som du själv nämnde inte betalar särskilt mycket skatter idag. Och de konkurrerar på en global marknad. Och det är viktigt att de ska kunna bibehålla sin konkurrenskraft och samtidigt vara med i omställningen.
Så att det ser jag som en nyckeldel att, att det kommer med i utredningen. Jag tänker att det är liksom kanske inte det första, men att det verkligen att vi ska ha tänkt på det, att det finns liksom ett redskap att använda direkt och att vi har liksom en början på det redan med i systemet som man sen kan bygga ut hela vägen successivt. Ja, för även de här industrierna har ju väldigt högt satta klimatmål också. Verkligen. Och har en vilja, men de måste ju kunna göra omställningen också och fortfarande vara konkurrenskraftiga. Tack. Vad bra. Jag tror att det var en bra slutsats. De har en vilja och det tror jag att alla vi har från gasbranschens sida att ställa om. Och därför blir ju vårt arbete med klimatfärdplanen väldigt spännande. Mm. Den hinner ju, ja, den kanske hinner bli klar innan ni är klara. Det lät så. Det lät så. Ja. Vi hoppas det. Stort tack, Åsa. Tack.